Det här handlar väldigt mycket om att möta e-handeln för framtiden naturligtvis. Och där investerar vi väldigt mycket för att ha en väldigt bra infrastruktur som möter behoven som finns över hela Norden. Och samtidigt så investerar vi mycket i digital utveckling och se till att vi kan med utgångspunkt från både avsändare och mottagare kunna säkerställa att de får den information de behöver om sina leveranser och har möjlighet att påverka leveranserna på det sättet som man önskar. Så det är väl vad framtiden handlar väldigt mycket om, skulle jag säga. Vad skulle du säga, vilka är dina största utmaningar nu som vd för PostNord? Ja. Men det är ju att vara med i den här tillväxten och det handlar, alltså, att vara med i tillväxten är en utmaning i och med att det går så väldigt fort. Sen har vi en annan sida av vår verksamhet och det är ju brevdelen som är mer den reglerade verksamheten där vi har ett samhällsuppdrag som säger att vi ska dela ut brev 5 dagar i veckan. Vi ser ju inte att det behovet finns där ute idag. Det är ju 5% som kanske säger att de behöver brev 5 dagar i veckan. Och där tycker jag det är väldigt viktigt att våra politiker tar ställning och bestämmer sig för vilken service ska samhället ha, för att samhällsuppdraget i dess nuvarande utformning kommer inte vara lönsamt med den här omfattande digitaliseringen som vi ändå möter. Mm. Vad kan du tänka, vad finns det för lösningar? Du sa politiker kanske måste tänka på hur regleringen ska se ut, men när du tänker dig framåt, hur ser framtiden ut för dig? Alltså på kort sikt jobbar vi ju hela tiden med att effektivisera vår verksamhet naturligtvis och göra de förändringar som vi kan och får göra inom den reglering som vi har att förhålla oss till. Men ett naturligt nästa steg, det är ju att vi får ett okej på att faktiskt börja dela ut breven varannan dag. Så ser inte regleringen ut idag, så det skulle jag säga omedelbart är det ett behov. Men att vi på sikt då får möjlighet att anpassa verksamheten under lite friare former allt eftersom då att brevvolymerna går ner. Sen finns det fortfarande grupper i samhället som har behov av den här typen av kommunikation och då får man fundera på hur man bäst möter upp mot det behovet. Om den servicen ska finnas där i högre grad, då kanske också man får diskutera hur den ska finansieras. Mm. Så det är den typen av frågor som vi jobbar med på brevsidan. Mm. E-handeln är någonting helt annat. Den känner jag att den styr vi över helt och hållet själva. Och där bestämmer vi takten också helt och hållet själva. Mm. Och det spanades lite på scenen här innan om att vi kanske inte finns på samma plats alltid, utan man är sin person och man flyttar runt. Är det också tankar ni har på PostNord hur man ska hantera det i framtiden när vi blir mer rörliga, så att säga? Ja, men alltså vi ser ju då med paketleveranser till exempel att folk förflyttar sig och i sista stund så ändrar man sig. Jag ville ha paketet hem, nu inser jag att det passar faktiskt inte mig så bra, kan ni köra det till ett ombud? Så den här flexibiliteten och att låta mottagaren bestämma och att kunna, vad ska man säga, så långt det bara möjligt anpassa leveransen till det behovet som finns där och då, det är ju sånt som vi ser som viktigt men också någonting som vi naturligtvis jobbar med.